När manuskriptet är skrivet dras hela produktionsmaskineriet igång på allvar. Gunnar Björnstrand och Ingrid Thulin engagerades för huvudrollerna, Max von Sydow och Gunnel Lindblom för att göra fiskaren och hans hustru. Och så i september 1961 får man till Dalarna för att leta exteriörplatser. Där var arkitekten P.A. Lundgren, fotografen Sven Nyqvist, inspelningsledaren Lars-Ove Karlberg. Och så hände någonting ovanligt typiskt för platsletning. Man gav sig mödan att fara på dressin hela vägen mellan Orsa och Falun, på den järnväg som delvis byggdes av Ingmar Bergmans morfar. Och man letade efter en järnvägsövergång att filma vid. Tills man till slut hittade den rätta järnvägsövergången bara ett stenkast från hotellet där man bodde, mitt i själva Rättvik. Och så letade man kyrkor. Sven Nyqvist, fotografen, visste att han hade ett ovanligt svårt ljusproblem framför sig, därför att filmen utspelas en mulen novembersöndag. Ja, man har ju allmänt en uppfattning att ljuset en mulen dag inte alls förändrar sig. Men för att just se hur ljuset förändrar sig, exempelvis under en högmässa, så satt vi i de olika kyrkorna och studerade ljuset. Och jag tog lite då och då, var 10 minuter ungefär, en stillbild för att sen se hur ljuset förändrar sig. Och de där stillbilderna hade en väldigt nytta av. De klistrade jag sen in i manuskriptet och lite då och då gick det och tittade på dem under inspelningens gång. Vad är karaktäristiskt för ett sånt där ljus? Ja, det är det att det är fullständigt skugglöst. Förr i tiden arbetade man med stora effekter, stora fönster, inslag och så vidare. Nu försökte vi få fram en fullständigt skugglös fotografering. Och det visade sig vara betydligt svårare än att använda sig av den vanliga filmfotograferingen. För att den gick inte att åstadkomma med bara lampor, utan vi blev tvingade att bygga särskilt stora reflektorer, stora skärmar som arbetar med smörpapper och arbetar med indirekt ljus. Och det var ju väldigt svårt att belysa kyrkorna med indirekt ljus. Har du alltid som fotograf följt det verkliga ljusets spel i verkligheten på samma sätt som du har gjort nu? Nej, det måste jag erkänna, det har jag kanske inte gjort. Och förr i tiden så skulle ju vilken film som helst skulle vara framförallt vacker fotograferad, och då blev det liksom bilder för bildernas egen skull. Och det tycker jag är det skönaste, att det har vi alldeles gått ifrån. Förr i tiden kunde de inte göra en fren och realistisk film i tillräckligt fren fotografering, utan man eftersträvar en viss skönhet. Mm. Men när man gör så många filmer som du gör, du arbetar både i Tyskland och här hemma och gör ett par om året, är det inte en frestelse att göra dem likartat? Ja, det är just det som är det fascinerande med mitt yrke. Det jag tycker mest om, att förändra sin stil från film till film, och att arbeta tillsammans med regissören så intimt så att man verkligen innan man börjar film har diskuterat igenom alltihopa, så man har hunnit komma in i den stämningen som den filmen ska utspelas i. Man bestämmer sig att det här målet ska vi ha med den här filmen. Ja, just det. Och sen måste man absolut, sen så följer en lång förberedelsetid och man verkligen har tid att ta prov tills man finner den rätta stämningen. Sen är det dags att börja. Pass på! Blås! Tystnad! Kamera. Prov Björnstrand 1. Jaha, då tittar du in i kameran så. Precis. Rakt fram. Så, och så vänder du dig åt höger. Så. Och så tittar du tillbaka igen. Så. Och så vänder du dig åt vänster. Mago, var är du? Här. Hörru du, titta här ska du se. De här... stanna den kameran där. De verkar... De är lite för långa. Ja, vi ska ta gissa dem. De är inprovade förstås. Det är bara på hängslen så tar vi precis korrekt. De är för långa. Ja. Sen
Sen vet jag inte, ändå tror jag att vi ska ha en sån här släp. Som knäppspak, ja. Ja, just det. Det är nog Alltså, bättre. så är de nästan lite högre. Ja, som går en aning mer Ja. upp tror jag är bra. Sen vet jag inte, hur ska de De ska sitta? ses fram, alltså de ska synas fram lite så grann. mycket Ja, och just det. ungefär. Det ser lite renare Ja. ut, det tror jag. Ja, jag tror det också. Tea in dem också. Så långt. Ja, men då ser det bra. Jaha, Då säger vi så. är vi klara med den här? Ja, fint. Tack. Tack. Det trodde man inte, att man la ner sån möda på vanliga enkla vardagskläder. Så att man fotograferar skådespelarna gång på gång i dem tills man hittat de rätta plaggen. Och att man engagerar en klädexpert för den sakens skull. Jag frågade signaturen Mago, Max Goldstein, om han brukar samtala med Bergman innan han börjar rita direktskisserna. Det gör jag inte nu längre, utan nu går det till på det sättet att när jag har läst manuskriptet så gör jag mina skisser och sen är jag väldigt ivrig att få till stånd ett samtal med Ingmar om allt det som jag har tänkt mig. Och lika ivrig som jag är att få till stånd det där samtalet, lika ivrig är Ingmar att skjuta upp det. Varför då? Och det har han förklarat för mig en gång. Han tycker när han har sysslat och levt med dessa figurer under en längre tid, kanske ett år eller vad det tar för honom att utarbeta ett manuskript, så tycker han att det är direkt obehagligt att komma dem så nära in på livet. Jag frågar honom vad de har för strumpor, vad de har för underkläder och allt det där som han tycker han vill hålla ifrån sig. Han vill inte ha sina egna figurer så oerhört nära in på sig. Du byggde över hela kyrkan också, Ja. så du kom aldrig åt att ljussätta ifrån tak. Nej, det är ju alltid så att en filmateljé är taket öppet och där uppe på dekorationerna befinner sig lamporna. Och man frestas då att använda alldeles för mycket ljus. Man lägger för starkt ljus i håret, det blir glorior kring huvuden och sånt ljus förekommer ju inte i verkliga livet. Och den här kyrkan som byggdes upp, det var en väldigt stor kyrka. Men där byggde vi helt fräckt tak på för att jag inte ska kunna ha möjlighet att belysa uppifrån. Det var naturligtvis inte bara därför för ljusets skull, utan det var därför jag hade taket med. Men i vanliga fall så hade det byggts utan tak därför att man ska kunna placera ljus uppe på dekorationen.